Igår, jag har inte sett avsnittet men jag såg att igår var självklart Kakan Hermansson med På Spåret. Mm -hmm. Och Kakan Hermansson är egentligen inte känd för någonting annat än att hon tydligen är känd. Ja, jag av känner inte ens till henne. Nej, det tyckte jag var lite konstigt. Men Kakan Hermansson är ju en sån här riktig rugguggla. Och nu säger jag verkligen för det är hon verkligen. Ja, ja, ja. Och hon, hon är ju extremt osympatisk feminist. Eh, och hon har ju hyllat polismord och allt möjligt. Så att, att Hon har ju både sjuka värderingar och en, en väldigt osmaklig uppsyn. Hon har ju det här oben perspektivet och tycker att jag är så viktig och jag är feminist och jag är fin och så vidare. Uh -huh. eh, och hon har ju frotterat sig bland etablissemanget i flera år och sig in till höger och vänster och så vidare. Det eh, eh, har väl säkert varit en trevlig tillvaro för henne. Men... Det här som hände nu i, i höstas, någon månad sedan, det var att Audi skulle ha med henne i en reklamkampanj. Okay. Och det blev ju folkstorm då direkt. För att nu har ju Sverige vaknat på riktigt. Så för några år sedan så skulle det säkert gå att bjuda in en sån som Kakan Hermansson. Och, och om ni vill ta reda på mer om Kakan Hermansson så får ni väl googla lite men, men och <laughs> hålla andan. Men, men, men just då bjöd man in henne och hon skulle vara med i någon, någon slags reklam där. Man kan ju tycka att det är lite konstigt om är feminist och hatar vita medelåldersmän. Ja, det, det var ska jag fråga, med jag. Var, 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 Varför vill man ha just henne? Det, det finns ju massor med människor. Man skulle ja. kunna tänka sig. Ja, men det, det sitter väl någon, någon PK person på Audis PR-avdelning och tänker att ja, Kakan Hermansson är känd. Hon kan delta. Okay. Alltså, man ska inte utgå från att företag alltid är rationella eller vinstmaximerande eller så vidare. Det, det, det står ju i lagen om aktiebolag. Jo, det står där att, att det är främsta uppgiften för ett aktiebolag. Men samtidigt, alltså, bolag är Irrationella precis som, som många andra stora organisationer. Okay. Men hur som helst, det där blev folkstorm direkt. Så de var ju tvungna att backa då efter redan 6 ah. och timmar. Vi tar avstånd från Kakan Hermansson, vi visste inte om vilka uttalanden hon hade gjort. Vi visste inte att hon hade sagt att hon hatar män och så vidare. <laughs> och det var ju många som sa då att jag kommer överge Audi, jag är inte kund hos Audi längre. Och då kände jag för första gången på, på väldigt länge att Sverige har vaknat på riktigt. Men tro på fan då att hon såklart ska vara med På Spåret. Ja, SVT. Ja, ja, ja. Och vad ska vi ja. göra som konsumenter? Vi kan inte göra någonting men hon, <laughs> mot SVT. Hon kommer säkert vara sommarpratare nästa år då. Och prata om den här folkstormen. S säkert. Och säga att ja, det här är det pris jag har fått betala för mitt ja. engagemang i polismord och <laughs> liknande. Hon kanske bara är glad att det blev sådär. Ja men hon kan säkert starta en blogg eller släppa en bok eller något skit. Mm. Men jag, jag kan ju undra, hur, hur kan det komma sig att när, när till och med övriga samhället ser att och den här personen är inte gångbar längre. Den här personen den drar ner vårt rykte. Den drar ner oss så mycket att vi måste sparka henne. Mycket riktigt. Men SVT såklart ska insistera på att bjuda in henne till På spåret. Första, De kanske äh, tänkte, bästa tänkte att det skulle få spåra ur. Ja. <laughs> Göteborgsvitsar. <laughs> Nej, men jag vet inte. Jag har ingen aning. Du är något på spåret, Erik. Ooh, ja. Kostnaderna skenar. <laughs> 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 ja. Ja, vi måste... Det går som på räls. Ja, men vi får... Tåga på lite här. Och, eh... Tåga på. <laughs> det är för lite tåga i dig idag Erik. Ja. Mm. I alla händelser. Men okej, okay, så hon är med där. Hur gammal är den här individen? Mm, jag googlar jag det är, så hon... är hon 40, eller hon 50, eller 60 eller 30? Man kan ju tro att hon är 50, men hon är född 81. Ah. Mm. Ja, tråkigt att bli kärring i förtid. Mm. Men, eh, men jag, jag undrar ju bara, hur, hur kan det komma sig att, att du... Vad har du för analys? Varför bjuder SVT in den här typen av person personligheter som man vet är avskydda och hatade? Bland, ja, kanske inte som individer, men för det de har stått för det de har sagt. När man är så pass illa omtyckta så, så insisterar man ändå på att bjuda in dem. Jo, men precis, jag, jag tror att det är så här. precis som att många människor som, som redan är kända eh, vill hålla sig aktuella hela tiden genom att ja, figurera i media. Så Man gör saker som gör att man, är fortsatt, liksom, man bygger ut sitt kändiskap, så att säga På samma sätt, för att nu låna din favoritmetafor, Så vill ju alla ha en catwalk. Mm. Och jag tror, att alla, jag tror att Den nya grejen hos alla de här människorna är ju att alla vill ju ha en sån här sån shitstorm på sig. Så att de kan säga jag har fått utstå hatet på nätet. Fattar ni hur det kändes när Audi inte ville ha med mig i sin reklam längre? För att jag hade kränkt halva befolkningen. Ja, alltså... Och sen kommer någon annan person på den här catwalken, när hon har lämnat catwalken. Så kommer någon annan person. Ja men Mona Salin, hon har väl sin catwalk med Toblerone. Ja. Men, men jag blev faktiskt utsatt för Toblerone-drivet. Ja, Titta men det, på mig, vad så står alla och applåderar där. Ja, det, ja. det, är som, det är som att alla, alla som... Nu vet jag inte riktigt om det här stämmer. Men, men okej. Okay, generellt sett kan man ju säga att alla som gör lumpen vill ju gärna göra något som är rätt tufft och hårt. Så att man kan ljuga efteråt och säga att det här var det hårdaste året och vårat befäl sa det här och det här grejen hände. Och på samma sätt är det väl i den här mediesvängen. Mm. Jag har varit med om det här drevet mm. och då hände de här grejerna och jag fick den här frågan och de här kom och liksom skickade mm. så här många brev till mig och skrev elaka sms och grejer. Mm. Och alla tävlar väl om vem som har blivit mest kränkt. Mm. Jag kan tänka mig att Anders Lindberg på Aftonbladet, han är en sån person för han, han vill ju bli hatad och förnedrad och kränkt av så kallade näthatare. Och det är ju det viktigaste för honom förmodligen när han skriver en artikel, att han skriver artikeln på ett sånt sätt att han vet att det här kommer att rendera i stora reaktioner och sen efteråt kan han säga, titta, titta på mig. Men hela vänstern... Jag tog mig igenom stormen. Ja, ja, visst. Men hela vänstern Vänster idag har ju två käpphästar. Det ena är att berätta hur det var förut, för typ 30 år sedan när vi hade en välfärd, inom citationstecken. Mm. Och varför vi med nuvarande skattetryck inte klarar av den här välfärden. Trots den här ofantligt lönsamma invandringen som vi har. Trots att vi har mycket högre skattetryck idag än vad vi någonsin hade på 60-talet. På ja, ja, visst, men, men i alla fall. Mm. Och, och sen, så, sen så har de ju sitt andra fokus på att det går inte att föra en saklig diskussion <går> ungefär för att, för att <går> det är så många som inte håller med mig nu för tiden så det är mm. inget roligt längre. Och vi måste bort från det här med att folk kritiserar mig mm. så att jag kan få som jag vill i fred. <går> då kan vi ha ett sakligt samtal om att jag har rätt och då kan jag få bestämma och då kommer allting bli bra. Och Anders Lindberg är ju en typisk sån. Han är ju jättearg för att folk säger ”jag håller inte med”. Mm. Jag tycker det du har fel. De har ju börjat med det där nu på sistone. Nu måste vi faktiskt ha god ton. Och sprid nätkärlek istället för näthat och så vidare. Och det mm, de ju bara visa med. respekt. Ja, det börjar de ju bara med när de själva blev kritiserade. Ja, ja visst. Ja, men det, det, är ju, det är ju ett gäng mobbare allihop. Mm. Ja, men ge lite mer nätkärlek till eh, oroade invandringskritiker på skiten. Men ska inte de också få nätkärlek? <laughs>